Gör inte din huvudperson för negativ. Det kommer att stöta bort dina läsare i längden. Det ska vi prata om i dagens klipp. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt i den här serien. Nu är det bara att göra sig redo. Inte negativ, men positiv. Många författare förväxlar negativitet med dramatik. Men negativitet, det är som en sjukdom. Det finns människor som har negativitet som ett slags grundtillstånd. De är inte medvetna om det. Negativitet kan användas som något positivt i en berättelse. När det dyker upp då och då, naturligtvis så måste ju protagonisten kunna bli deprimerad, måste ju kunna få problem. Men när det blir ett konstant tillstånd, när det blir hela tiden den jäveln, jag ska nita honom. Hon gick in i sitt sovrum och la sig att gråta. Hon slog med klockan på balkongräcket. När det blir för mycket sånt där så kommer vi att ta avstånd ifrån romanen. Det tar fokus från romanen och gör inte protagonisten särskilt intressant. Det är viktigt att protagonisten är konstruktiv och försöker hitta lösningar. Och gärna är självironisk då och då istället för att hemfalla åt den jäveln jag ska nita honom. Överhuvudtaget är negativitet ett hinder för dig att utveckla scener. Det negativa är inte konstruktivt när scenen ska utvecklas. För vi som läsare vill ju att protagonisten befinner sig i en osäkerhetslucka, i ett osäkerhetsstadium. Men är hon negativ, det sätter stopp för dramatiken. Det blir ett stopp i protagonisten. Det är som att man låser fast protagonisten vid ett stadium som blir svårt att utveckla. Nu ska du få testa det här med negativitet och se hur du kan göra någonting åt det. Försök göra om den här protagonisten så att hon inte framstår som enbart negativ utan också intressant och personlig. Kanske kan du byta ut några ord. Jag hatar mitt jobb. Det är enformigt. Och chefen är bara kall och hård. Men kollegorna är inte mycket bättre. Små bästservicers hela högen. Precis som min mamma. När du läser romaner och tittar på tv-serier eller filmer som inte fungerar så beror det oftast på det här att författarna har fått för sig att dramatik är detsamma som negativitet. Det vill säga, det leder aldrig scenen framåt. Det lägger scenen snarare i ett lås. Lycka till med romanen!